53, tabellen som ni ser där visar antalet bilar och antalet människor i Sverige. Folkmängd och år är det. Okay? Med hur många procent ökade folkmängden under perioden 1960 till 2000? Okay? Folkmängden ska det vara. Så får vi 8,9. Det finns två sätt ni kan göra här. Så tar jag med 7,5. Dividerar med det gamla värdet 7,5. Så får vi 8,9. Så tar jag med 7,5. Dividerat med 7,5. Så får vi 0, ungefär 0,187. Det är cirka 18,7%. Så B. Är det sant att det är procentuell ökningen av antalet bilar mellan 1960 och 2000 var mer än 200%? Ska vi kolla? Men innan jag gör B så jag skulle visa er också att man kan göra med förändringsfaktor, alltså 8,9 dividerat med 7,5. Så får vi 8,9 dividerat med 7,5. Så får vi 1,187. Så får vi att ökningen blir 18,7. Man ser det redan där. Okay, som sagt, vi säger ju B nu då. 1960 har vi 4 dividerat med 1,2. Så får vi 4 dividerat med 1,2. Så får vi 3,333. Det betyder om vi tar 3,333 så tar det här med 1,000 så får vi 2,333 eller 233,3%. Ja, 233% i alla fall ökning här. Så det är sant. Okej, mer än 200%. C. Hur många personer per bil var det år 1950 respektive 2000? Så har vi hur många personer per bil? Så har vi 0,25. Nej. Jo. Hur många personer per bil? Ja, det var tvärtom. Hur många personer per bil? Så har vi 7,0 dividerat med 0,25. Och då om vi multiplicerar med 4, multiplicerar med 4 så att det blir 1 där. Så har vi 28. Det vill säga 28 personer per bil. Det här är 1950. Men 2000 då har vi 8,9 dividerat med 4,0. Då har vi 8,9 dividerat med 4. Så har vi 2,225 eller 2, cirka 2,2 personer per bil. Och det här är 1900, nej, 2000 är det. 2000 personer skulle stå där.